Jag heter Jeanna Högberg och jag är en del av Saab Team Sweden Research. Jag är född utanför Linköping och uppvuxen på en mindre hästgård där min mamma hade arabhästuppfödning. Och sen jag fick min första ponny så har det varit tävlingar var och varannan helg. Mina styrkor är att jag är en bra tävlingsmänniska, men också att jag är en arbetsmyra som det tar lång tid innan jag ger upp. Som tävlingsmänniska är jag egentligen ganska relaxed. Kanske lite väl dåliga förberedelser ibland, så det skulle jag kunna bli bättre på. Men det är också det som gör att det ofta går bra, tycker jag. Att man rider som man brukar göra, man gör inte för stor grej av det. Det är liksom som en vana att tävla. Jag är utbildad civilingenjör i molekylär bioteknik. Jag har tävlat framgångsrikt som ponnyryttare junior Young Rider. Och sen efter min Young Rider-tid så tog jag då och började min utbildning. Och sen dess har jag ridit ett senior-VM och sex unghäst-VM. Sju kanske. Jag valde att utbilda mig delvis för att min mamma alltid har sagt att det är viktigt att ha en utbildning. Men också för att jag hade ett stort intresse för bioteknik. Jag tror absolut att jag har nytta av min utbildning i vardagen. Med att använda en teknik, metodik, kritiskt tänkande. Jag tycker att det är viktigt att utbilda sig för att kunna ha det och luta sig tillbaka på att man har ett val att göra någonting annat. Men det finns ju exempel på folk som både har ett högutbildat jobb och en karriär inom ridsporten. Ja, men för ungdomar som vill bli framgångsrika så tror jag att det är viktigt att sätta upp sina egna mål och försöka nå dem, vara flitig, målmedveten. Oj.